ändrar sig. Han och han. Och han. Fan, och han. Han heter han. Det är han här. Den står som jag stoppar i världspipen. Den där. Vänta, vänta. Så. Va? Va fan? Rör du något? Vad tror du? Vad är det? Vad kommer det för din äcklig doft popcorn? Ja. Nej. Fan vad jobbar du? Du är faktiskt med, ja. Pissung. Det är inte bra. Kolla! Bara för att han petar på mig, då välte min flip. Eller min sparrow. Vad fan? Ja, den försvann den bara. Var det Bubbe? Den är där. De håller på att dumma sig. Men då är jag. Nej, de håller på att dumma sig så. De? Du jag gör ju det också. Jag har inte gjort ett smack för fan. Ja men Dennis räknas som två. Jaha. Det är kul att han var till lands. Det är två. Oj jävlar, jag flippar. Nej. Men. Vad ska du? Gå och ta hand om dina popcorn istället. Nej, de är inte klara. Som luktar fan. Fattar inte hur du kan äta den där skiten. Ja, de första fem var goda. Sen luktar det ju kamelmök i hela jävla lägenheten. Nej men vadå Måge, det är fett gott. Ja, fett gott. Ja, men det är när jag säger jävla paprika popcorn, det luktar fan. Paprika popcorn. Ja, Lena, de säljde upp i ICA. Det låter jävligt speciellt. Ja, säljer. Vad gör du? Snor du dem eller? Nej, de säljer. Jag tänker de säljer det uppe i ICA. Jo, det har visst. Håll käften. Nej, de sälde. Sorry. Nej, sålde. Då hade jag sagt de sålde. Jag säger inte sälde. Sorry, det tror jag bra. Fan vad du suger. Är någon som är överkött eller? Och lägg dig. Ja. Jävla fjortis. Nej men stick, ta inte hit, fan vad jag... Står någon vifta med den jävla påsen framför. Nej men lägg av, Cecilia. Nej, men det luktar fan, ta bort den. Gå in och gör sådär med mamma får du se vad som händer. Fan, ah, okay. Jävla. Kapa äggstockarna på dig. Ja, oh, fy fan. Det var väl lite väl va? Ja, men så du inte kan föröka så. Utan har mer skit. Det är mänsklighet. Gå snäll. Åh, oh, fy fan vad är konar. Jag snart kler mig på pungen och luktar på handen istället. Han luktar ost. Så det är skitbra att jag sitter, att vi sänder och jag sitter bara och skär äggstockar. Nej. Fan, vi är på fel. Eller fel än, men vi ska fortsätta. Jaha, det är det här. Okej. Kill the gate defenders. Det var inte helt lätt att ta fram, men... Jag har min supercharge. Nu jävlar! Ja, men nu är de lite starkare. Ja, jag fuckar upp dem. Passa dig. Så
som inte tar dig. Och ta dina grejer, Kalle. Ta mig i stjärten. Ah! Stjärttagning på online. Nej, vad fan. Ah! Det känns vad där den där. Ja, just det. Åh, ja, man inte jävla svårt. Där dog han. Nu ska vi in i... spring in nu. Nu blir det sikkert rätt. Where are we? Well, I have no fucking idea. Jag tror jag var här på T-party för en vecka sedan. Jag började skjuta. Förra gången så sköt jag på statyerna. Då dömde han ut mig. Jag bara, ja. Vad gör du för någonting? Och sen började de han bara, oh, jag ska döda dig bara. Fan. Och sen kom du. Nu kommer de här på riktigt. Jag var lite före min tid, kan man säga. Ah, perkele. Fan, de trillar fan. Ner. Dö era jävlar. Tre. Men tjena. Ja, oh, precis. Det var lite Star Wars moment där, tror jag. Ingen avtal, alltså, som ni hade med. Ja, precis, med troopers. Nu var det i och för sig bara tre stycken, men kunde ha varit en armé. Mm. Jävla grekjävel! Fisgris! Grek? Slåss du med greker? Ja, no, greker och grisar och... Jag dog. Tack. Nu är level 20. Fan. Jag fick du din fan. Ja, det här är level 20. Det är bara bra med... Det är bara bra om jag kör lite hårdare. Ja. Kommer upp i level. Ja, du får mer XP. Så jag liksom kommer upp i samma klass som er killar. Som har stora. Ja, stora pojkar. Ja, stora pojkar. Ja, Tobbe Bobben. Ja. Han behöver bara köpa. Han köper. Ja, men Bubben då? Mammas lilla köpis. Oj, vad för fina hål du har gjort. Ja. Ska jag sova på väggen eller vad? Ja. Mamsen behöver en ny säng. Ja. Det är min madrass. Ser jag på fläckarna. Det är igen då. Jävla äckla. Ja, fy fan. Ja, men de är så klockrena. Det är så riktigt jävla skön humor.
Ja, men det roliga är att vi blev ju riktigt mobbade på det här programmet. Ja, idiot. Fan, ingen heavy och ammo. Oh, fuck i helvete. Jag har ingen aning om vem jag stod bakom, men på höger sida så står det två sådana här jävla flygande helveten. Note to self. Skjut inte med raket i värld när vinen står en meter ifrån. Skjuter han på dig, Dennis? Döma. Jag kommer. Jaha. Nej. Ja, vi var döda. Jaha. Du ska ju inte köra allting sol och jävla jävla. Det är så när man är quakare bara. Är det här man ska... Ja, men fan, då gjorde han. Man kan ju hit bara. Ja. Fan. Vill dit bara? Är det någon som har en handgun? Nej, jag kör sån här. Grymma här. Handgun. Nej, scout rifle. Scout rifle, jaha. Det här var jävlar i gatan, jag dog. Aj. Tack. Den dör ju även. Ja, är nästan på det. Hoppa ner på ett ställe där jag inte ska hoppa ner. Hello. Nu är jag tillbaka. Here I come to save the day. Oh, hooray. Here I come. Vad fan? Skjuter du på oss? Jävlar, den ska... Dörren, jävlar. Fick du en jävel? Fan, håller på att dö av en jävla granat. Fan, jag har där borta. Nu. Vart ska vi? Vi ska... Här. Jag vill gå till det där berget. Åh, gud, jag vill också gå dit. Jag ska sätta mig ner och titta på utsikten. Ah.